helt usikker på om det höjer lite här, men jag tror migrationen är ganska bra. Spelade de sig för att ta kväll nu då. Den här märkliga grund. Stod och... Pilen stod över natten. Så han tappade sig för ström. Och i dag tidlig så verkar det spela. Så checka alla sig kring och allt är fint. Så jag får bara plocka ut och se. Så om vi finner också galen. När det är sikring på spelaren så är gott. Eller om det är helt alltid ström. Spelaren, så tänkte jag att jag skulle köpa en dubbeldin med skärm så att jag får ha ryggkamera. Det tror jag hade varit lite käckt. Jag tror om vi har ström här då. Vi ska se här är om här är ström. Konstant ström är här. Det här var ström. Okej. För då får jag en ström alltså. Nej, men då är det bara att sätta sig ner på interwebben och beställa sig igenom. Kanske. Nej. Hallå. Okej. Så då trängde jag alltså det bara att ta strömmen till honom och så kommer han igen. Checkt. Då var det bara att sätta ihop igen. Nice! Slapp jag brukar pengar på detta. Då har vi mer pengar att bruka på andra ting.
Resten av delarna. Finne ut hva det skal være til, og så ta bildet og legge ut på salg. Jeg har fått post. Vi må se hva jeg har fått. Spennende det kan være. Ny formotstand på vifta på Tahoen. Det var bra å kjøre den ut igjen. Skal jeg prøve å kjøre den inn igjen. Men den blir ikke skiftet nå. For jeg tror jeg må demontere vifta og smøre den. Smøre lagreiene. Og hyle så jeg kråker. Nye bremseskiver bak. Nei, framme. Framme er det. Hva skal jeg prøve igjen? Pick-upen. Da vet jeg hva den andre er. Da ny bremskive bak. Det feil. Igjen. Jeg var hjemme i 3 veker, og må skru ut av lyset i garasjen. På 3 veker. Det har gått alt for fort. Burgreiene, det har tatt knekken på tidsperspektivet mitt. Så siste 2 dager når jeg har gjort andre ting, så føler jeg fått gjort mer enn jeg har gjort på alle de resterende 2,5 veker jeg var hjemme. Sånn er det. Det er ikke alt han kan styre, alt han kan bestemme hvor lang tid det tar. Så det er bare å begynne å pakke.